Har du funderat på varför rika människor som vunnit sin rikedom på lotteri eller ärvt sin rikedom inte möts med samma skepticism som människor som jobbat ihop sina pengar? En vanlig arbetare kan generellt sett inte bli rik på att jobba. Eftersom skatten är så hög i Sverige kommer ett vanligt arbete förmodligen att ge dig inkomst att du klarar din vardag. Och med lite tur kan du kanske göra någon semesterresa ibland. Men skattetrycket gör klassresor svåra, för mycket av det du jobbar ihop måste du lämna ifrån dig. Högavlönade personer eller rika personer betalar mer i kronor och öre i skatt, men det kostar dem mindre. Beskattning drabbar inte dem lika hårt. Trots de tuffa villkoren för vanligt folk har Sverige, likt många andra högskatteländer, en stark tillväxt av nya miljardärer. En investerare eller en företagsledare kan nämligen mycket väl bli rik, eftersom den möjligheten är mycket större för den som har ett kapital att börja med, vilket är svårt att skaffa sig genom att bara lyfta lön. Investeringar kommer från människor med pengar de har råd att ta risker med. Till det här finns en felaktig föreställning om att värde inte kan skapas eller försvinna, endast omfördelas. Man antar att det är bristande omfördelning som gör att vissa blir rika och andra förblir fattiga. När Sveriges Television blev irriterade på en amerikansk väljare som tänkte rösta på Donald Trump och konfronterade henne med "But he's a billionaire", så var det ett vettigt påpekande om man tror att rikedom kommer på bekostnad av någon annan. Men värde skapas när någon producerar något som kan säljas. Mjukvara, mat, film eller vad det kan vara. Och även om fattiga inte blir rika av att jobba när skatten är hög, så får de en inkomst från värdet som skapas. Värde skapas inte genom omfördelningspolitik. Om bränsleskatten är hög kommer ett bilbidrag varken att vara värdeskapande eller lösa problemet. Det kommer på sin höjd att mildra symptomet. Men ansträngningarna bakom att besluta om och administrera bilbidraget ger inte ett resultat som i långa loppet ökar vanligt folks levnadsstandard. Bidrag är ett bakslag som ska användas som en sista utväg där finansiell frihet inte kan skapas på politisk väg. Rika är alltså inte ett samhällsproblem utan ett naturligt inslag i en marknad, och vi löser inga samhällsproblem genom ett politiskt system som inte har utrymme för rika. Rika bidrar till statskassan och rika kan sätta upp värdeskapande verksamhet som gynnar samhället i stort. Till detta använder de pengar som vi inte beslagtagit i skatt. Om arbetaren får större ekonomisk frihet och får förvalta större del av sin inkomst efter eget huvud, kommer fler personer bygga upp en trygg tillvaro med mindre beroende till staten. Och staten ska i sin tur bara betala ut bidrag när det behövs. Det är viktigare att en sjukskriven som inte kan arbeta får ett stöd av samhället än att en landsortstidning får pressstöd som snedvrider villkoren på marknaden. Regeringen måste prioritera rätt, och de måste veta när de inte ska lägga sig i.